Stannade upp och försökte ta sig in så här samtalet, liksom, upplevde jag. Och sen så skulle jag gå, liksom, skulle gå hem. Så det var lite såhär, hej då. Och sen, sjukt. Ja, och sen idag har vi inte ens förrän det är riktigt utan. Och det är där, ingen vet inte vad jag menar.
tipsat om scenen. Typ sa de. Och sen la Grammy-galan ner i sexton år.
Han har ju varit där 24 timmar. Kvar. Ja, till Stockholm kvar. Jag är kvar. Ja. Vi är här på torget med den här ljudet.